Välkommen till biblioteket. Vi ska tipsa om gröna rätter och grönsaker i kokböcker. Och här på biblioteket så finns det jättemycket kokböcker och en massa tips. Jag har de här tipsen, Vego för alla och vardagsvego av Sofia von Porat. Jag tycker det är jättekul att tipsa om veganmat eftersom jag själv är vegan. Så att mina tips handlar mest om veganmat. De här böckerna som Sofia von Porat har skrivit är enkla recept tycker jag. Det finns grundrecept på tofu och bönor och ärtor. Det finns en jättegod blomkålsfärs i den här boken. Och rödbetsbiffar, supergoda. Och i den här boken finns det en fortsättningsbok, så det finns också massa böcker på, eller massa tips på bönor och ärtor och så. De här böckerna finns som tryckta, men de finns också att ladda ner som e-böcker. Så att de kan man faktiskt läsa i sin mobil när som helst. En är den här, Bonniers vegetariska kokbok. Och den är bra för den är väldigt så här redig, den är väldigt tjock. Och den är indelad i frukost, lunch och middag, vilket gör det väldigt enkelt. Och också fredag, lördag, söndag, då är det mer lite så festlig mat och kanske lite brunch, lite helgfrukost och så. Och den är liksom bra att börja med och lätt att bläddra i och ja, men en klippa kan man nästan säga hemma. Zeinas Kitchen, hon är mest känd i Sverige. Hennes böcker är inte bara från Medelhavet länder, men det är också det är från halva Asien. Varför hon är väldigt känd på grund av de lätta recepter. Och i hennes böcker som man kan hitta det i massor med grönsaker, och en av dem som jag skulle visa idag det är maskrosblad. Så man kan göra som sallad eller kan man ha den som en varm rätt. Enkelt och gott. En som skriver flera stycken böcker om veganmat är Mattias Kristiansson. Han var också med i ett tv-program nyligen som hette Bästa dieten tror jag, där han pratade om veganmat. Mattias Kristiansson är också utgivare av en tidning som heter Vego, som är den största veganmatstidningen i Sverige. Och den här innehåller jättemycket recept och tips och läckerheter. Och den finns också att läsa via vår app som heter Pressreader, där man via biblioteket kan komma åt en massa tidskrifter om mat och även en massa andra saker. Men det finns över 200 tidskrifter om mat. Det finns ju många böcker som är så här endast vego eller mera vego. Men något som man kanske glömmer är att det finns många liksom andra länder eller kulturer som ja, naturligt kan man säga har väldigt mycket bra vegetarisk mat. Och en sån bok är Shakshuka. Och det är en kokbok om Jerusalems kök. Och i Jerusalem så är det ju väldigt många olika kulturer som möts, olika religioner. Och i den här boken så är det som en blandning av mat från Mellanöstern, Tunisien, Nordafrika. Och en del recept känner ni säkert igen, som falafel och hummus. Men här finns det liksom ännu mer. Och det är mycket som är väldigt lätt att laga. Det är mycket, jag har lagat många så här goda sallader och röror och såser från den här boken. Och den har också jättefina bilder, väldigt inspirerande. Grönt i köket, det är min favoritbok. Boken har delat till 4 årstider. Till de som har intresse, matintresse, det kan jag rekommendera den här boken. Det är enkel, innehåll ganska mycket olika recepter, massor med sallader, det är massor med olika sorters soppa. Väldigt, väldigt enkel. Det här är en bok från Norset, Vår gröna kokbok. Den här boken har kommit ut tidigare, 2015 och 2018. Och det är väl en utveckling av vår kokbok, som den hette från början.
Det är en klassisk kokbok, så det finns kapitlen är uppdelade i rotsaker och grönsaker och linser och så. Och här finns ju då inget kött med eftersom det då är en grön kokbok. Och min tredje bok är också en liksom inte uttalat vegetarisk kokbok, men som har jättemånga bra vegetariska recept, och det är en indisk kokbok. För Indien är ju sjukt bra på att laga vegetarisk mat. De använder sig väldigt mycket av olika så här bönor och kikärtor och gryn. Och allting är inte starkt heller. Utan lite med sådana här böcker som är mat från, som inte är från Europa, så är det lätt att tänka att okej, nu måste jag köpa massa jättekonstiga ingredienser och att det behöver bli väldigt avancerat. Men så är det faktiskt inte, utan man kan liksom lägga till eller dra bort eller förenkla så att det passar den som man ska laga mat för. Och den här är superbra, väldigt lätt och som de andra också väldigt inspirerande. I den här boken om raw food så finns det världens bästa dressingar och såser och röror till. Och det finns världens bästa thai-sallad i den här boken. Så jag ville ha med den ändå, för den här handlar ju bara om raw food. Men där är supergoda dressingar i den här boken. Och sen vill jag också slå ett slag för att kolla upp matbloggar eller så här konton på Instagram. Och min favoritmatblogg är en som heter Tuvesonskan. Och det är en mamma i Malmö som lagar väldigt god vegetarisk mat och liksom väldigt lätt. Och det är en jättefin blogg, fina bilder och hon verkar väldigt härlig tycker jag också.